Ot. Ett. Två. Kör. Starten har gått. Jämn inledning och alla felfria dessutom så här långt. En bit ut i banan öppnar fyra Lesha Titan bra. Då galopperade 10 Sandpelle Smoltas, bara för jag sa att alla var felfri. Svar invändigt får favoriten fyra Lesha Titan inledningsvis i alla fall av ett artig RB som har satt dit hovarna. På innerspår följer 7 Turbo Goggen som utvändigt om sig har 2 Spilta Molly. Som femte ser vi 3 Kölstad El Netto, snett utvändigt om den, nummer 6 Exil. Så är det väl ändå så att storfavoriten 4 Lesha Titan övertar förningen då efter 500 meter dit man kom på 35,6. 4 Lesha Titan i tät alltså, följs av ett artig RB. 7 Turbo Goggen som då vrids ut i andra spår och på väg upp snett utvändigt om ledaren. Galopp längre ner för 2 Spilta Molly. Som fjärde ser vi 3 Kölstad Elnett utvändigt om Kölstad Elnett, nummer 6 Exil. Lite snett utvändigt och följer på innerspår gör sig 9 Aiva. Så lyckades Ove A. Lindqvist med sin manöver och kom ner bakom ledande 4 Lesha Titan som strax är uppe för varvning. Då kliver ett artig RB ut i andra spår istället. Kilometern på 33,6. Strax bara varvet kvar till mål. Leder gör 4 Lesha Titan, följs av 7 Turbo Goggen och ett artig RB. Galopp för nummer 6 Exil. Som fyra nu nummer 3 Kölstad Elnett, följs av 9 Aiva utvändigt om Aiva nummer 11 Sigge SR. Bakom Sigge SR 10 Sandpelles Moltas. På väg fram också 13 Flurut, bakom Flurut nummer 12 Järktärna Vind. Fortsatt i ledningen 4 Lesha Titan, ett artig RB snett utvändigt i rygg på ledaren 7 Turbo Goggen. Fram i andra par utvändigt 11 Sigge SR, bakom den 10 Sandpelle Smoltas. Nu vrids bara Fille på i vida spår och galopperar igen. Leder gör 4 Lesha Titan 500 meter från mål. Fortsatt ett artig RB utvändigt, 7 Turbo Goggen smyger där bakom liksom 11 Sigge SR. Möjligt att Sigge är lite på gång och vill påbörja en attack. Det gör han nu via tredje spår. Bakom Sigge SR följer 13 Flurut och så kommer han där bak igen. Bara Fille, men han har ju våldsamt långt fram. Nummer 5 för Stefan Edin. Det är 4 Lesha Titan vi är inne för upplopp. De kommer från alla håll som man brukar säga. Alla är med i matchen. 7 Turbo Goggen försöker att haka på. Långt ut. 5 bara Fille som vanligt med bra fart under hovarna. Är han för sent ute och ny galopp förstör dagen. 4 Lesha Titan ensam i mål för Vidar Tjomsland.